Hej, förlåt att jag är lite sen. Hey, wow. Har du nya kläder? Den här dörren är öppen. Jag ska backa ut ur hissen. Sen ska jag gå baklänges resten av dagen. Hej, hej. Hej, hej. Sälj in en bok till henne. Hej! Ja, det var egentligen dig jag tänkte framför allt att jag skulle höra om du hade... Jag skickade ett mejl till... Okej. Okay. Sätt lite fart på den här lunchen. Kom igen, hej. Vad gjorde du? Ja, jag gällde i lite gräs. Jag känner mig lite underlig. Alla ska med! Så är det ju! Vad fan jag orkar. Ja, nu kommer många att bli arga mot mig. Då kan vi skåla i sig. Hej!